med om Alfons nu då? Var det bra eller? Var det bra till jag? Det var ju dåligt. Jag frågar, var det bra? Ja! Ja, det var bättre. Var det verkligen bra? Tjena, vars? Tjena mors, kan man inte säga tjena mors? Vad ska man säga då? Jag får bara säga hej då och hej. Hej då och hej. Mm. Hej då och hej, det får jag säga till tidningen. Vad är det? Kan inte allihopa vinka hej då? Ja. Hej då.